Ja, då står vi här i Bandai Namcos monter på E3-mässan och har spannat in deras senaste fighting-spel, Jump Force. Ni känner säkert igen några av karaktärerna man kan välja mellan att fightas med och mot i det här spelet. Det är ett riktigt stjärnspäckat cast vi snackar om från superstjärnorna från manga-genren. Vi har bara fått testa ett väldigt kort demo, det var inte särskilt utmanande, men vi tror att det kanske blir svårare och svårare ju längre man kommer. Det vi kan konstatera är att det är väldigt färgglatt och mycket möjlighet till specialattacker och så vidare. Så om du också är ett stort manga-fan så är det här definitivt ett spel att se fram emot.